Idag ska vi i alla fall testa 8 stycken olika XQS snus. Jag vet inte om man uttalar det, men XQS, XQs kanske man säger. Jag har 8 olika smaker, det är liksom olika styrkor. Det är allt från 2 plupp till 5 plupp. Och jag har precis kommit hem från jobbet, jag är sliten och jag går på en ny diet nu. Eller ny diet, jag har ändrat om min kost så jag äter inte liksom lika mycket. Så jag kanske blir helt svimfärdig, vi får se vad som händer. Men det första vi ska börja med är denna Fizzy Cola. Och det här är 2 pluppar light. Så vi ska se vad som händer. Jag är riktigt taggad och jag snusar väldigt mycket. Fast mina läkare säger att jag borde trappa ner. Jag kör 5 doser i veckan om inte mer. Så det blir ganska mycket. Kör dubbelmatta liksom. Ohoho. Här luktar det gott. Och jag vill bara säga det. Det är inget, jag kanske har sagt det. Men det är inget tobak i de här liksom prillorna. Jag tänkte precis säga, åh, doften av tobak, men det är inte tobak. Det här luktar sån här liksom kolagodis. Man köper så här plockgodis, sån här nappar eller någonting. Och prillorna är lite bruna, väldigt fuktiga, klibbiga, trevliga. Och det här är nice. Så här ser prillorna ut. Ja, man kanske inte ser så mycket nu i det här ljuset och i den här miljön, men strunt samma. Mm, det kommer fram en liten svag ton av kola. Jag tycker det är väldigt trevligt. Jag gillar kolasnus. Den smakar väldigt gott, den smakar som den doftar, en liksom skön ton av cola. En perfekt så här liksom smakbrytarsnus, vilket jag tror att alla de här är. Jag kommer nog ge Fizzy Cola en stark 6 av 10, jag tyckte den var god. Men jag kanske vill ha lite mer schvung i prillan. Men annars, den var riktigt god. Nu kommer vi köra Black Cherry. Och ja, med smak av körsbär. Det här är också en 2 plupp light. Jag tycker doserna är väldigt coola faktiskt. Det finns en dos här jag tycker är riktigt cool. Ni ska få se den. Och jag sparar på liksom lite så här unika doser. Nu har jag en hel hög. Ja, ni ser inte den, men här borta. Fan, nu får jag inte upp dosen för det. Den här dosen var fan barnsäker alltså. Prillorna här ser likadana ut, bara att de här är liksom vita. Den andra var lite mer brunaktig. Luktar väldigt mycket körsbär. Luktar lite Play-Doh-lera, tycker jag är ganska nice. Play-Doh. Luktar mandelkubb. Och mandelkubb är någonting jag älskar oerhört mycket. Ja. Mm. Jag älskar körsbär, jag tycker det är väldigt nice. Kanske inte att äta körsbär, men jag tycker det är gott liksom i alkohol eller i energidryck. Nu dricker jag inte energidryck längre. Det kanske inte jag har sagt, jag vet inte vad jag har sagt det. Jag dricker energidryck, men det är väldigt sällan. Jag tror jag dragit i mig kanske 10 stycken sen i mars. Och det är väldigt lite, jag brukar dricka 2 om dagen. Gjorde det i liksom 10 års tid nästan. Men livet förändras, även mina inre organ. Tydligen. Det var liksom mjuk och mild och behaglig smak av körsbär. Den här tyckte jag var ganska trevlig. Skön smak, mild och behaglig smak av körsbär. Jag kommer ge den här en 6,5 av 10. Den här var snäppet bättre än cola för jag gillar körsbär. Jag gillar cola också. Som man dricker så att säga. I alla fall. 6,5 av 10. Mycket trevligt. XQ's tror jag man säger. Men XQ's Twin Apple. Väldigt, väldigt god. 4 plupp. Jag kommer ge den här en stadig 7,5 av 10. Så den här leder just nu. Nu går vi vidare till någonting ännu starkare förhoppningsvis, vi får se. Prilla nummer 4, Blueberry Mint. Och som ni vet, ni som har kollat på mig ett tag vet att jag inte är jättestort fan av mint snus. För jag blir väldigt bajsnödig och får huvudvärk. Men jag har börjat lära mig att liksom inte få huvudvärk, men var bajsnödig i alla fall har jag blivit fortfarande. Det var jättegott. Bajsnödig är jag fortfarande. Blueberry Mint, och den här luktar precis som jag trodde att den skulle göra. Blueberry Mint alltså. Väldigt trevlig doft. Mm. Mm. Doften påminner lite om Black Cherry, det var lite så här körsbärs doft konstigt nog. Men den doftar även som en energidryck jag drack mycket förr. Jag tror att det var Blueberry någonting Rockstar. Den här var väldigt god, den har svaga toner av blåbär, lite bärighet. Men sen kommer den här lilla minttonen in, perfekt symbios skulle jag nog säga. Jag kommer i den här 7 av 10, den här är näst bäst hittills. Den här var faktiskt bra, den här var god, det här är perfekta smakbrytare. När jag är pissfull någonstans och liksom känner nej jag vill inte ta en tobaksnus, då kan man ta en sån här. Bli lite bajsnödig och bli lite skön, men det smakar inte liksom snus i hela käften. Åh, trevligt, trevligt. Mm. Prilla nummer 5 är en Tropical, och det här är också en 4 plupp. Dosan är väldigt cool, det är en flamingo så det är kul. Eller det var ingen flamingo kanske där. Papegoja, jag vet inte vad det är en fågel. Färgglad dosa, mycket trevlig, mycket trevlig. Den här kommer hamna i min lilla dossamling av unika doser. Oh, den luktar tropical, den luktar nästan lite så här sydamerikansk sommar. Och som ni vet så är jag halv latino så jag vet hur det är. Mm. Det här doftar sommar. Den här doften piggar upp en nu när liksom mörkret faller och misären kryper på väldigt snabbt. Mm. Mm. Jag måste säga att alla smaker har varit bra, det är väldigt roliga smaker och jag tycker det är väldigt liksom så här nyskapande, för det är så många så här tobaksfria snuser eller prillor som har allt smakar likadant tycker jag nästan. Ni vet såhär plockgodiset, jordgubbarna man kan plocka med lite socker på eller vad det är, de här lite större platta. Så smakar den, och smakar nästan lite så här någon grogg jag har druckit i mina yngre dagar. Mycket trevlig, mycket trevlig. Jag kommer ge den här en 7 av 10 också. Väldigt, väldigt bra. Prilla nummer 6 är en Cooling Citrus. Det är inte alls, det är en Citrus Cooling. Det här är också en 4 plupp och den här dosan är riktigt cool. Och jag gissar på att den här kommer smaka någon typ av citrus. Oh! Det är gula prillor och den här doftar väldigt mycket citrus. Mm.
Doftar väldigt starkt, men man känner att det är citrus liksom, och det är ju trevligt. Citruskolen kom med en stadig 7 av 10 också. Den var väldigt trevlig och väldigt fräsch. Nu går vi vidare till de två mest intressanta skulle jag nog säga. Prilla nummer 7 är en trocka. Så här ser den ut. Jag gissar på att den här kommer ha toner av Trocadero. Nej, men så som Trocadero smakar. Vi testar. Mm, luktar Trocadero, det gör den faktiskt. Oj, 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 spännande. Det luktar lite Trocadero blandat med cola eller någon sorts must. Den doftar väldigt gott i alla fall. Den här var väldigt god. Jag kommer ge en 8 av 10. Dosan väldigt cool. Prillorna som sagt jättesköna och mysiga. Och smaken mycket, mycket trevlig. Smakar nästan som den här cola prilla jag testade i början. Fast snäppet bättre. Lite mer karaktär och kraft och känsla. Oh, nu har jag haft den här inne jättelänge. Mm. Prilla nummer 8 och den sista. Ja, det här är en green mint. Och jag är inte ett stort fan av mint när det kommer till snuser. Det här är en 5-plupp. Det här är extra strong nikotinpåse. Mm. Vi får se hur det här blir då. Om jag kan öppna den här dosan. Ja, oh, de är barnsäkra. Oh, nej, jag kommer inte säga så. Det här påminner om när jag började göra mina snusvideos på YouTube. När jag testade Siberia första gången, innan jag ens hade testat typ Göteborgs rapé och sånt. Innan jag ens hade börjat snusa alls. Då testade jag Siberia och då spydde jag som en liten gris. Och sen gjorde jag det flera gånger när jag testade Siberia. För jag testade Siberia flera gånger. Inte bara en gång. Sen tog jag 2 priller, sen tog jag 4 priller. Det är en väldigt stark doft av citrus, tänkte jag säga. Det är det inte. Av mint och... som sagt, den ger mig flashbacks till Siberia-tiden. Jag ska vara helt ärlig, jag känner av det lite i huvudet att jag är lite så här. För jag har inte ätit jättemycket nu när jag käkar hamstermat. Skål, kippis. Salm. Mm. Den bränner lite där på tandköttet. Jag blir lite kallsvettig nu och känner hur jag vill äntra toan. Det bränner på hyfsat bra. Det är perfekt bränna. Det är så att man liksom, man känner att man lever. Jag börjar få en tår i mitt vänstra öga. Det är en god mint liksom. Det finns ju de här som smakar mint och pungsvett. Och de är helt okej, de också i och för sig. Men den här är liksom så här en fräsch mint. Bra liksom sting, bra rivighet. En kaxig prilla skulle jag säga. Han som kommer liksom objuden på hemmafesten. Som man inte vill ha där. Men alla tjejer blir så här, oh my god, bad boy. Bra, behaglig, god. Men jag kommer nog ge den här en 6 av 10. Inte den bästa. Det är bara för att jag inte är stort fan av mintprillor, men dagens vinnare vet jag inte vad det är då. Men det var allt för den här videon. Kul att vara tillbaka. 1 december, Ludvig är tillbaks. Och skriv när ni vill se för videos. Jag ska försöka hålla igång det här nu. Och hålla igång allting. Jobba, göra videos, gymma, äta bra. Och kanske bli pappa inom kort. Vi får se. De här ljudlocken snurrar. Kolla. Tack för att ni kollade. Hej.